Office. Epic fail. Så all segran och kona segran. Dans på kona. Jag måste bara dans på Vasa Hiss AB. Originär motor på True Cases Control System. And very nice. Jag tänker fortsätta med stor hiss här. När den är klar ska jag ta hand om påsarna. Ja visst. Calling this satellite to make it go into priority mode. So we'll call this over by using a handicap button. So it switched into priority mode again. But I know it, idea where it will go. To collect shots and call. Thank you.
Oh, you know what I mean?